Ciao. Jason, Jordan, Jamie. De tre bröderna. De ska vi faktiskt använda nu när vi ska tolka uttryck. Dessa uttryck kan man då utforma på lite olika sätt. Men här utgår vi nu ifrån att Jason är 9, Jordan är 7 och Jamie är 3 år. Men om vi istället säger att Jason är x år. Och så utgår man från det och gör uttryck. Ja, hur gammal är Jordan då? Jo, han är då x minus 2. Eftersom att det är 2 års skillnad mellan 9 och 7. Och Jamie, han är ju då x minus, ja. Hur mycket skiljer det mellan 9 och 3? 6. Precis, och nu har vi gjort uttryck. Här har vi nu gjort uttryck utifrån givna åldrar. När vi jobbar med det här nu och diskuterar de här uppgifterna ni kommer göra, då är det inte givna åldrar, utan då kan det vara att Jason är x år, Jordan är 2 år yngre. Att man ska skriva ett sånt uttryck, och då är det x minus 2. Ja, vi tar ett exempel här. Lillpiran staplar guldmynt utan att räkna antalet mynt. När han staplat färdigt säger han att det finns en stycken mynt i stapeln. Det vill säga, det finns, man döper antalet mynt eller antalet som man har någonstans till en. Det vill säga oavsett hur många det är. Och så säger han att man har en mynt. Ökar man då, som i det här fallet, stapeln ökas med 2 mynt. Ja, oavsett vad man har i högen från början, det vill säga 1, så adderar man ju då med 2. Det är A det. B. Lillpiran tar bort 2 mynt från stapeln. Vad hade man från början? Jo, 1 minus 2. C-uppgiften. Hälften av mynten tas bort. Ja. En delat på 2. Och D-uppgiften. Lillpiran dubblar antalet mynt. Och då blir det ju en plus en då, eftersom att man vill ha lika mycket. Men då kan man också skriva 2 en. Så. Nu har ni koll på läget där.